meddelat att du vill sitta kvar som ordförande trots din alkoholism. Ja, det har jag meddelat. För det vill jag. Varför är det så viktigt för dig att stanna kvar som partiledare? Jag tror att de flesta människor tycker att det är viktigt att ha kvar sitt jobb. Och det här är dessutom ett arbete som jag trivs väldigt bra med. Och som jag tycker att jag gör bra. Så att jag vill gärna fortsätta. Har du funderat på att avgå? Ja. Och det har varit allvarliga funderingar? Ja, jag har fört samtal med mig själv om hur jag ska förhålla mig. Och sen har jag naturligtvis lyssnat på medlemmarna. Det här är ju inte ett arbete vilket som helst, utan det är ju faktiskt ett förtroendeuppdrag. Men jag har ett stort stöd i partiet för att fortsätta. Och det har varit väldigt avgörande för mig när jag har beslutat mig. Och jag har också mycket stöd ifrån faktiskt människor utanför partiet också som har hört av sig och varit väldigt både omtänksamma och uppmuntrande. Och det har också betytt väldigt mycket. Annars skulle man ju tycka att det finns viktigare saker här i livet än att stanna kvar som partiledare och hänga sig fast. Ja, det finns det säkert. Och jag kommer väl inte göra det här hela livet. Men jag tycker att det är väldigt roligt. Och jag vill gärna ta det här ansvaret som jag har fått och det förtroende som jag har fått. Och jag tycker att det finns mycket att göra i politiken. Jag tycker att det är ett viktigt verktyg om man vill skapa förändring, och det är vad jag vill. Du talade igår om kollektivt ledarskap, hur viktigt det är. Ja, det här är ju ett problem inom samtliga partier. Att det blir personen så viktig då egentligen? Nej, men alltså problemet är ju att det blir en sån väldig fixering vid partiledarna. Och det gör att det kan bli ganska ensamt och tungt ibland. Och jag har försökt i partiet och håller på att försöka hela tiden att bredda också ansvarstagandet och få flera att vara taleskvinnor och talesmän för partiet. Men det här behöver vi utveckla ännu mer. Igår var du inne på att det finns politisk kritik mot dig. Kan du tala om vad den går ut på? Ja, det finns väl de i partiet som tycker att partiet under min ledning har blivit för brett eller för utslätat och för kanske för samarbetsvilligt och kompromissvilligt. Det finns många som efterlyser mer utav studier och fördjupning utav politiken. Vilket jag också tycker behövs. Men det är ju möjligt att, eller det finns någon som tycker att det har blivit en slagsida, för mycket koncentration på breddningen istället för på fördjupningen. Ligger det något i det? Ja, för de som tycker så ligger det någonting för i det. För dig ligger ingenting i den kritiken? Jo, jag kan se att vi behöver bägge dera. Men jag har ju valt då hittills att satsa väldigt mycket på att öppna partiet. Att göra det tillgängligt för många och att fler ska få reda på vad vi håller på med. Det tycker jag har varit en riktig och en viktig prioritering. För att när jag tillträdde 93 så hade vi en historia där vi kretsade omkring 4% alltid. Och skulle vi vara med eller skulle vi inte? Det var en väldigt olycklig situation tycker jag. Det finns ju de som vill betona socialismen hårdare än vad du gör kanske. Ja, det tror jag mer är en fråga om språkbruk faktiskt. Jag menar absolut allvar att Vänsterpartiet är ett socialistiskt parti. Men det är ju viktigt att tala om vad vi menar med det och vad det betyder. Och jag tror inte alltid att det viktiga är att använda vissa etiketter och uttrycka sig i termer utav ismer. Utan jag vill gärna ett mer radikalt Vänsterparti, om jag uttrycker det så. Att vi ska vara det menar du? Ja, det finns ju sådana synpunkter ute i distrikten. Det är ju... Ja, men det är ju igen frågan om vad menar man då? Man måste ju kunna härleda det här till också en praktisk politik. För det är ju i praktiken vi vill förändringar, inte bara i teorin. Och då måste det ju finnas någonting som har att göra med vardagen och våra, alltså människors liv och väl och ve. Och det tycker jag är väldigt viktigt, att politiken får en sån utformning så att vi är många som känner att detta berör mig. Det här handlar om mig och mitt liv och hur jag har det. Hur pass omfattande är den här kritiken som du var inne på om att samarbeta med Socialdemokraterna? Jag
tror inte att den är så väldigt omfattande, men det finns en känslighet i partiet när det gäller just riksdagspolitiken. Om du tittar på hur det ser ut i kommuner och landsting, så sitter ju Vänsterpartiet med i majoritetsstyren i alla stora kommuner och landsting i Sverige. Och det går väldigt bra, det samarbetet. Och det är alla väldigt belåtna med. Men just när det kommer på riksnivå så finns det en större känslighet. Och det finns en rädsla i partiet för att vi ska släta ut oss eller glömma bort vilka vi egentligen är. Men den här kritiken som finns, den är inte så omfattande så att den får dig att rubba, så att säga, din egen uppfattning? Nej, det är den inte. Men jag lyssnar naturligtvis och jag har stor respekt för vad medlemmarna säger och tycker. Och jag, i den här diskussionen om fördjupning och breddning, så tycker jag att jag har anledning att lyssna och vi tycker jag ska jobba kanske mer och få en bättre balans i det här. Men vad är det som är så bra med samarbetet med Socialdemokraterna? Det är inte bra i sig, det är inget självändamål, men kan vi få någonting uträttat så är det naturligtvis väldigt bra. Vad ska ni uträtta tillsammans med dem? Förhoppningsvis att bygga ett rättvist samhälle där fler människor känner att de kan leva ett värdigt liv. Och du är beredd att sätta dig i samma regering också med Socialdemokraterna? Det beror ju alldeles på valutgången. Men jag kan inte se att vi som politiskt parti ska ha som princip att vägra regeringsmedverkan. Är det så att valet 98 resulterar i att vi är tredje största parti? Hur mycket ska det innebära i siffror? Ja, säga att vi ligger kvar runt de här 10% som vi har. Det kanske blir 9, det kanske blir 14, vi får väl se. Men har vi den positionen i den svenska politiken så ska vi naturligtvis vara med och diskutera hur regeringen ska se ut. Och innehållet i regeringen, då är ni beredda att medverka i en sån regering? Det avgörande för om vi ska vara med eller inte, det är ju innehållet. Det är ju vilken politisk plattform, vilka politiska sakfrågor som vi kan komma överens om att vi vill arbeta med under den mandatperiod som följer. Vilka krav tycker du idag är viktigast att ställa i så fall i en sån förhandling? Det går ju inte att precisera idag, men den viktigaste frågan för oss idag, det är ju arbetslösheten. Och där tycker ju vi att regeringen gör för lite. Vi tycker att regeringen är alldeles för fixerad vid kronor och ören och budgetsanering. Och att de inte ser klart att det här sättet att hantera pengarna som de håller på med innebär faktiskt att väldigt många människor fortsätter att vara arbetslösa. Att ännu fler kommer att bli arbetslösa. Att orättvisorna faktiskt ökar. De som har lite får mindre och de som har mycket får mer. Och det där är inget bra samhälle. Men det är ju Socialdemokraterna ense mer om att arbetslösheten är den viktigaste frågan och bekämpa den. Ja, men man kan inte bara uttrycka saker i ord. Det måste också följas av handling. Det måste vara en konkret handling som i praktiken visar att man gör någonting åt det som man säger är problem. Och det är en handling då som ni inte är beredda att kompromissa om? Nej, vi kan inte kompromissa om handlingen. Vi måste få någonting. Vad skulle det vara för handling som ni inte är beredda att kompromissa om i så fall här? Vad sa du? Vad skulle det vara för handling som ni inte är beredda att kompromissa om i en regeringsförhandling? Vi kan inte kompromissa om målet för politiken. Om vi säger så här, det viktigaste målet är att få ner arbetslösheten. Men det säger ju Socialdemokraterna också. Ja, de säger inte riktigt så, för att de tar ju inte ställning i den här konflikten som uppstår mellan en fixering vid en budgetsanering och en inflationsbekämpning å ena sidan och att bekämpa arbetslösheten å andra sidan. De vägrar ju konsekvent att ta ställning. När jag frågar, vad händer om de här två målen krockar, vilket de ju faktiskt gör, då måste man ju ta ställning, vilket är nu viktigast. Och det vägrar de att göra. Går inte de med på era krav i det här avseendet så går ni inte in i en regering i så fall. Om vi inte får ut någonting av ett regeringssamarbete, om vi inte får igenom delar av det som är våra hjärtefrågor, så går vi naturligtvis inte med. Tycker det vore ju idiotiskt. Tycker att det finns några tecken på att Socialdemokraterna, om de nu skulle få bilda regering nästa gång, att de skulle vilja göra det ihop med er? Jag tror att det finns ett ganska stort tryck inom socialdemokratin på att regeringen ska vända sig vänsterut i samarbete. Jag ska säga så här, det är inte bara vad jag tror utan det är också vad jag vet. Jag är ute väldigt mycket. Jag träffar många socialdemokrater. Jag träffar många inom den fackliga rörelsen och där är det väldigt klart uttalat så att man vill ha ett vänstersamarbete. Märker du motsvarande i partiledningen i
riksdagen och i Stockholm? I olika frågor så är det så. Det att de faktiskt skulle vara beredda till en regeringssamverkan till och med? Det har väl glunkats lite grann om det på olika håll, även om det inte har varit så där väldigt klart uttalat. Kan du berätta mer om det? Nej, det kan jag inte göra, för att det där är ju diskussioner som pågår inom olika utskott och annat. Men det är ju inte alls den här stängda dörren som det har varit ibland tidigare. Att man säger att någon avgrundsvänster vill vi inte ha att göra med, utan det finns ju en annan inställning. Och det är ju också så naturligtvis att Socialdemokraterna är ju med vetna om att de kommer inte få någon egen majoritet i valet. Men vad menas med att det har glunkats i olika korridorer och utskott? Ja, det menas med att olika personer för olika samtal på olika nivåer. På hög nivå också? Hur högt och hur lågt, det ska jag inte uttala mig om. På din nivå? Samtal först. På din nivå också? Jag har inte haft några sådana samtal med Göran Persson, men jag utgår ifrån att vi kommer att diskutera de här frågorna innan valet. Det vore med Göran Persson? Dumt. Ja, jag utgår ifrån att han och jag kommer att diskutera med varandra inför valrörelsen. Om en valplattform tillsammans alltså, skulle vi ha det? Nej, det vet jag inte. Men jag tycker att i anständighetens namn så ska man väl diskutera med sina politiska med- och motståndare om hur man ser på läget och hur vi ska förhålla oss till varandra i en valrörelse. Men det finns inga offentliga uttalanden från någon ledande socialdemokrat som går ut på att Socialdemokraterna vill regera ihop med er. Nej, jag har inte sett något sådant. Det finns ingenting konkret som kan peka på här. Nej, jag har inte sett något sådant offentliga uttalande. Jag tror heller inte att politiken går till på det viset. Utan jag tror att vi kommer ju alla ha att förhålla oss till ett valresultat. Det blir ju avgörande. Och sen så får vi se om vi kan sätta oss ner och diskutera fram en valplattform. Och då är ju innehållet i den plattformen som blir det avgörande för vilka som ska vara med och vilka som inte ska vara med. Alltså jag tycker ibland så är det ett väldigt tjatande om det här om vem som ska vara med vem, och istället för att man diskuterar politikens innehåll, vad är det för frågor, vad är det man vill åstadkomma, så har man ju gjort till exempel i Stockholms landsting, i Göteborg, i många stora kommuner. Man har satt sig ner mycket konkret, formulerat ett antal A4-sidor som är en politisk plattform som man har som underlag för sitt samarbete. Skulle det vara möjligt för er och Socialdemokraterna att göra det, menar du, också? Skulle ni kunna och skulle du vilja att ni gjorde det? Ja, jag tycker det skulle vara jättebra. Vi försökte ju det efter valet 94. Då samarbetade vi och då gav vi oss ju i kast med den stora budgetsaneringsplanen som ju sen har visat sig väldigt lyckosam. Och vi ville gå vidare efter det och beta av så att säga andra viktiga, stora, långsiktiga politiska frågor som energipolitiken, som kommunernas ekonomi och skolan och vården och så. Men Socialdemokraterna orkade inte med det samarbetet. Det finns inga avgörande ideologiska skiljelinjer mellan er och Socialdemokraterna längre då? Om vi tittar på partiprogrammen så är det ju inte så där otroligt stora skillnader. Om vi tittar på den politiska praktiken så kan vi se stora skillnader. Och det gäller ju framförallt den ekonomiska politiken. Men det gäller också miljöpolitiken. Det gäller synsättet på om man ska bygga stort eller om man ska bygga litet och smidigt och flexibelt. Men i de avgörande ideologiska frågorna så står ni på samma ställe så att säga. Vänsterpartiet är ett socialistiskt parti. Socialdemokraterna säger sig vara ett socialistiskt parti. Men min uppfattning är ju ändå att de i väldigt många frågor har lämnat de socialistiska värderingarna och fyllt dem med en praktisk politik som väl snarare är att betrakta som en mittenpolitik. Men alltså, socialdemokratin är ju väldigt bred. De har ju både en höger och en vänster. Och det ni är ett vänstersocialdemokratiskt parti då? Vi är ett socialistiskt vänsterparti. Men det finns ju också, skulle jag vilja säga, socialistiska vänsterpartister inom socialdemokratin och inom arbetarrörelsen. Men för att de ska kunna få gehör och för att de ska kunna göra sin stämma hörd så behöver de också ha ett starkt vänsterparti. Det är en flytande gräns mellan er här där det är svårt att säga vad som blir ett riktigt gammaldags socialistiskt parti och vad som är socialdemokrati. Jag tror att om du tittar på den politik som vänstern inom socialdemokratin vill föra så finns det ju frågor där vi har identiska uppfattningar. I Vänsterpartiets program så står det att ni vill avskaffa kapitalismen. Hur ska det gå till?
det ska gå till på det viset att vi demokratiserar också det ekonomiska området. Det handlar ju om större inflytande för löntagare, det handlar om större fackligt inflytande, det handlar om att bredda ägandet. Men kapitalismen ska bort, vad betyder ska det inte? Det ska inte finnas privata företag? Så jo, det, vad betyder visst, det? Det ska finnas privata företag, det ska finnas små, stora och mellanstora, men det måste också finnas ett samhälleligt ägande och det måste finnas framförallt en motmakt till penningmakten. Det måste finnas en motmakt som jag då kallar för den demokratiska makten, den folkliga makten, den samhälleliga makten som tar sig uttryck när människor är delaktiga och engagerar sig. Annars så kommer sådana vitala intressen som livskvalitet, miljöfrågor, trygghetsfrågor, utbildnings- och forskningsfrågor, sådana saker som inte har direkt med kronor och ören att göra, de frågorna måste också få sin plats. De måste få ta sin plats, de måste få sitt utrymme. Och det måste vi hävda på något sätt. Du sa här nyss att Socialdemokraterna, det ska inte bara vara ord när det gäller arbetslöshet, utan handling. I ert fall här, avskaffa kapitalismen är ett huvudkrav. Vad är handlingen så att säga? Vilken handling ska man utföra för att nå dit? Handlingen konkret kan du läsa om i de förslag bland annat som vi lägger i riksdagen. I den senaste budgeten så är förslagen om en kraftig omfördelning vad det gäller den ekonomiska politiken. Med syfte att föra över pengar från passiva bidrag till aktiva insatser för arbete. Att människor ska arbeta istället för att lyfta bidrag. Men på vilket sätt avskaffar det kapitalismen? Ja, det är ett bra steg på vägen att avskaffa arbetslösheten eftersom den är en väldigt bra grogrund för kapitalismens krafter att växa sig starkare. Men det finns väl ingen given motsättning där, medan man kan väl ha kvar kapitalismen och folk i arbete? Jo, men man kan ju säga att det kapitalistiska systemet bygger ju på en utveckling och en idé som förutsätter att arbetskraften är väldigt billig och att det är kapitalets makt som råder och som kan diktera villkoren på till exempel arbetsmarknaden. Därför behöver vi ha en motvikt mot detta, där också människor som arbetar har någonting att säga till om, både vad det gäller sina löner och sina anställningsvillkor och så vidare. Men vi behöver ju också bryta den här kapitalkoncentrationen som finns i Sverige, där ett fåtal ägare har mycket, mycket stor makt. Men att avskaffa kapitalismen är ett ganska omfattande steg som innebär stora skillnader jämfört med det. Finns det något jag tror att det där är en felsyn att rygga tillbaka som mot uttrycket att avskaffa kapitalismen, för att jag tror att det är väldigt många idag som inser den traditionella och den råa kapitalismens misslyckande, som ser att detta skapar inga bra liv, detta skapar inga bra samhällen. Vi får miljöförstöring, vi får människor som far illa, vi får värden som inte respekteras, vi får stora globala problem av detta. Jag menar också de människor numera som har skott sig någonting alldeles oerhört på det här kapitalistiska systemet ser ju också dess brister. Finns det något exempel på något land som har avskaffat kapitalismen och som har behållit sin demokrati? Nej, men det finns inte något exempel som man kan lyfta fram. Det finns inga sådana exempel. Där man har avskaffat kapitalismen? Något land som har gjort det och ändå behållit sin demokrati. Nej, men jag tror att det vi måste se oss omkring på, det är ju hur vi kan förändra det här systemet, hur vi kan värderingar. Du kan inte ge några sådana exempel. Nej, jag har inga exempel att visa på. Jag tror inte det är någon som kan göra det. Det jag talar om är ju inte någon form av återgång till någon planhushållning eller partidiktatur och enpartistater och så vidare. Inte alls. Jag menar, det har väl visat sig med all önskvärd tydlighet att detta var inget system som höll heller. Men bara för att det brakade ihop, det säger ju inte att det kapitalistiska systemet plötsligt är det enda som finns och är det som råder bot på de problem som finns, för det gör det ju inte. Vi måste vara mera kreativa, vi måste våga tänka nytt när vi tänker framåt, annars så kommer vi att gå en framtid till möte som inte är särskilt lyckad för väldigt många människor.
Ett förslag ni har det är att man ska sänka skatten för små företag. Ja. Passar det ihop med det här att avskaffa kapitalismen? Ja, visst. På vilket sätt då? Jag menar, för att vi behöver de små företagen idag. Vi behöver göra det möjligt för människor att gå från anställningar till egenföretagande. Vi behöver göra det möjligt för oss att få en annan struktur på arbetslivet som innebär att vi också har ett antal små företag. Och de måste ha andra regler än de stora. Vi har haft ett problem i Sverige tycker jag, vi har. Och det är det att regler och beskattning som rör företagen har varit samma oavsett om du har 3 anställda, 30, 300 eller 3000 eller 30 000. Okay. Och det där går inte va? Kan man säga att graden av utsugning, om man kallar det för det som du beskrev här, som kapitalismen ägnar sig åt, alltså att man, det här maktförhållandet, har det någonting att göra med hur stora företagen är? Ja, det har att göra med det så tillvida att när du har företag som är stora, där de som är ägare drivs av bara av det ekonomiska intresset att öka vinsten och inte ha någon som helst koppling till produktionen, inte ha någon som helst koppling till de sociala omständigheterna där företagen finns, då får vi en väldigt väl utvecklad spekulationsekonomi. Och det är inte bra. Små företagare är en annan sorts kapitalister än stora företagare. Ja, små företagare är ofta flitiga kapitalister. Det är bättre än de som bara sysslar med att köpa och sälja pengar. Och flitiga kapitalister kan man gynna även skattemässigt. Människor som arbetar ska alltid gynnas. Även om de är kapitalister då? Ja, om du menar att om man har ett litet företag så är man kapitalist, så visst. Om du med det menar det. Jag ser det inte riktigt på det sättet. Jag tycker att det där är ett språkbruk som blockerar tänkandet väldigt mycket. Alltså jag är till exempel delägare i en liten restaurang. Det är 2-3 stycken numera anställda där. Då kan jag säga att jag är kapitalist. Jag suger ut i med att jag är med och anställer människor. Jag ser det inte på det sättet. Det är ett synsätt som blockerar all utveckling. Och det är ett väldigt traditionellt och gammaldags synsätt. Det leder oss in i återvändsgränden. I partiprogrammet så står ju faktiskt att resurser, företag som har en nyckelroll i den samlade ekonomin ska ägas av samhället. Ja, det tycker vi. Och det är alltså klokt. Volvo, Ericsson med flera företag. Nej, det är det inte. Men det finns ju Vilka företag finns det? Verksamheter som är centrala för att samhället ska fungera väl. Det är verksamheter som har en större samhällsnytta än att bara tjäna pengar. SJ tycker jag är ett alldeles utmärkt exempel. Vi ska ju inte ha en järnväg bara för att det är några som ska tjäna pengar, utan vi ska ju ha en järnväg för Men att vi ska kunna åka. Men vilka företag är det som ska gå över i samhällets ägo, så att säga, eller som samhället ska ta kontroll över? Ja, SJ tycker jag är ett bra exempel. Jag tycker inte vi ska privatisera järnvägen. Jag tycker att det finns stora risker med en privatisering av tele- och kommunikationsnäten. Det är alltid konsumenterna som får betala. Vi har sett vad olika avregleringen har inneburit, och det har inte varit till nytta för folk i allmänhet. Det finns flera sådana verksamheter. Om du tittar på vården, utbildningen, skolan. Men inte Volvo, inte Ericsson då? Volvo får väl vara det Volvo som det är, men det gäller ju att och ägarna ska finnas kvar och äga precis som de gör idag. Jag tror att det är bra om man kan få in också samhälleligt och löntagar baserat ägande i de stora företagen. Men de stora ägarna ska få finnas kvar i de här företagen? Ja, jag tänker inte säga åt dem att de måste stänga igen. Alltså, men det som är bra är ju om vi får ett näringsliv och ett ägande som är mer balanserat och mer differentierat än de här stora maktkoncentrationerna. Och vi behöver dessutom bryta de här multinationella företagens oerhörda makt, där de kan faktiskt sätta hela länder ur spel. Det är en spekulationsekonomi som vi är väldigt många som förlorar på. Imorgon så ska du till pastor Stanley Sjöberg och prata i Centrumkyrkan, och där har du sagt tydligen till honom att du vill prata om sökandet efter andlighet i vår tid. Vad menar du med det? Det har jag inte sagt till honom, men han har nog sagt att han tycker att vi skulle kunna samtala om det. Och det gör jag gärna. Vad menar du med det? Andlighet i vår tid? Med andlighet menar jag upplevelser som vi människor söker, som inte har med kronor och ören att göra, som inte har med materiell välfärd att göra, utan som är andra saker. Det kan vara konstupplevelser, kulturella upplevelser, lyssna på musik, det kan vara promenader i skogen. Det kan vara gränsöverskridanden och oväntade nakna möten med människor som ger oss starka upplevelser.
Och det här är någonting som väldigt många människor på mycket goda skäl söker idag. Vi har ju kommit in i en materialism och en konsumism där vi ska köpa oss allting och vi ska samla på oss så mycket grejer som möjligt, och den som har mest när man dör är vinnare på något sätt. Det där är inte någonting som människor tycker är så bra faktiskt. Vi får tacka Gudrun Schyman för att du kom hit och svarade på våra frågor. Vi kommer igen om en vecka med en ny intervju. Tack så mycket. Vi har hört Ekots lördagsintervju. Vänsterpartiets ledare Gudrun Schyman intervjuades av Inger Arenander och Thomas Hempel. Programmet sänds igen ikväll 5:05. Och det kan också avlyssnas på